Årets jazz. Gruppen visar på spelglädje och hantverksskicklighet och rör sig elegant mellan olika uttryck och stilar. Nyskapande, lekfullt och utforskande, men håller sig ändå trogen traditioner. Vinnare i årets jazz är Hederosgruppen. Oj, hej. Hurra! Kom och ställ dig. Ja, vad kul. Hej, grattis för första. Tack, vad glad jag är. Ja, det var betyder det här priset för er? Ja, men det är fantastiskt. Alltså jag ska säga, för det första är det Hederosgruppens första nominering och första pris. Vi har bara funnits i 4,5 år eller vad det är. Och sen så är det faktiskt mitt första manifestpris. Jag har haft turen att vinna andra priser i mina dagar, men jag har varit nominerad många gånger till manifest men aldrig fått. Så att jag är otroligt glad att kamma hem. Det förstår jag. Ja. Vad ska du göra nu? Hur ska du fira det här? Alltså jag vet inte, det hade ju varit kul om bandet var med, de bor i olika städer, så att, men jag har några kompisar så att jag vill värda lite, vi är värda lite bubbel, jag får liksom fira åt de andra ikväll och jag tror jag ska facetamma lite med dem nu, allihop. Vill du hälsa till dem också? Jag vill hälsa till bandet och om min familj kollar vill jag hälsa till dem också såklart, men jag tror, jag vet att Emil, Josef, Konrad och Andreas kanske kollar. Så att det här är vårt pris. Och så är jag glad att spela med er. Och stolt. Så att tack. Och var kul. Tack så jättemycket för att vi pratade med dig. Tack, det var kul.